som Jonas redan nämnde här, den utkommer på finska på förlaget Vastapaino. Det här officiella publiceringstillfället är då nästa vecka torsdag, det vill säga den 12/9. Det är en ganska händelserik vecka på litteraturfronten, för att på tisdagen kommer ju Margaret Atwoods nya roman ut i bokhandeln. Så där. Det är många intressanta sådana nypubliceringar. Men medan det här Margaret Atwoods nya roman har varit omgiven av den strängaste sekretess, och till och med litteraturkritikerna bara har fått läsa den på förlaget, så jag tänkte vara lite mer öppen när det gäller min bok. Ni ska dels då här idag få höra en sån här kort sammanfattning av vad den handlar om, och så finns det också tyvärr nu bara ett begränsat antal till försäljning. Om det är någon som nu i det här skedet börjar fundera på om ni har tillräckligt med kontanter med er, så kan jag lugna er. Det behövs inga kontanter. Jag har nämligen ordnat så med förlaget att ni behöver bara lämna ert namn, ert namn och er e-postadress, så kommer fakturan sen i efterhand. Så ni får så att säga köpa den här boken på kredit, om man nu vill säga på det sättet. Ja, tema är då som sagt postfaktuell politik från Thatcher till Trump. Det är så tillvida en lite lycklig slump att den här boken kom ut nu sen först i år och inte i fjol, för att i maj i år så var det faktiskt 40 år sedan en viss Margaret Thatcher tillträdde som Storbritanniens premiärminister. Man kan väl säga att efter det hade den ekonomiska politiken, vare sig i Storbritannien eller här hos oss, aldrig blivit sig riktigt lik igen. Ett centralt begrepp i min bok, liksom också i kvällens föredrag, är det här med postfaktuell politik. Det är ju någonting som har kommit in här i den politiska jargongen i och med den nationalistiska populismens frammarsch. Det är ju framförallt då Donald Trump i USA som har utmärkt sig som en mästare på det här med alternativa fakta och postfaktuell politik. Man skulle nästan då kunna tro att det här är något helt nytt fenomen. Vad postfaktuell politik handlar om är alltså det att man i den politiska retoriken antingen ignorerar eller förvränger sådana fakta som inte passar ihop med det egna politiska budskapet. Och till och med, som det har visat sig i några fall, så kan man dra till med helt falska påståenden om det gynnar ens politiska intressen. Vi hade ju igen här, för att nämna Trump och USA, så hade vi det här uppdiktade terroristattackerna i Stockholm, eller i Sverige det här, som dök upp så där från ingenstans, som ju inte hade någon som helst grund i verkligheten. Men också om det här begreppet kan verka nytt, så är det faktiskt inte, åtminstone själva fenomenet är inte särskilt nytt. Inom den ekonomiska politiken, eller rätt sagt, den ekonomiska politiken har nämligen varit postfaktuell redan länge. Närmare bestämt då i 40 år, sedan dess som Margaret Thatcher började trumma igenom sitt synnerligen marknadsliberala budskap utan att bry sig så där väldigt mycket om sanningen, om fakta, då när det inte riktigt passar ihop med hennes ideologi. Och det finns faktiskt också ett samband mellan den här postfaktuella ekonomiska politiken och den nationalistiska populismens framgångar. Som jag påvisar i min bok och också förhoppningsvis lyckas övertyga om här ikväll, så har den här postfaktuella ekonomiska politiken genererat en växande mängd förlorare här i de rika västländerna, och det är mycket hög grad just de här förlorarna som har vänt sig till den nationalistiska populismen när de upplever att de inte har fått något gehör för sina problem på annat håll. Men det här vill jag naturligtvis inte säga att den nationalistiska populismen också skulle sitta inne på de rätta lösningarna. Definitivt inte. Men de problem som de här populistpolitikerna talar om, så det är i allra högsta grad verkliga. Och det finns också bakom de här, i synnerhet för många liberala samhällsdebattörer, oförklarliga framgångar, så finns det ett helt legitimt, ett helt berättigat missnöje.
Den här postfaktuella ekonomiska politiken, den har onekligen varit mer subtil än sin den här nyare nationalistiska varianten. Man har nu inte direkt kanske kommit med såna helt uppdiktade händelser och sånt, men lika fullt har man handskats synnerligen vårdslöst med fakta. Det som kanske mer än någonting annat karaktäriserar den här postfaktuella ekonomiska politiken är det att sådana ställningstaganden som i grund och botten är ideologiska framställs som om de skulle vara hårda, solida fakta. Till exempel ett sånt här ofta upprepat påstående så är det att det är bra också för de fattiga att de rika blir ännu rikare, för att så småningom så kommer en del av de rikas välstånd att sippra ner till de fattiga. Nu har det ju faktiskt visat sig, och det finns gott om empiriska bevis på det, att så inte har varit fallet. I den mån någonting nu har sipprat ner i nacken på de allra fattigaste så har det definitivt inte varit pengar i alla fall. Men det oaktat, när det nu här nyligen publicerades en sån här ganska omfattande studie av hur de verkligt rika här i Finland tänker och vad de har för slags ideologier, så här i veckan så var det på insändarsidan i Helsingin Sanomat så var det någon ekonomiedoktor som skrev att nej, men det är bara bra det här att bli rika blir rikare, att vi ska alla vara tacksamma för det här, för att det är någonting som gagnar oss alla. Det här att man framställer ideologiska val som om de skulle vara fakta, eller snarare på faktabaserade nödvändigheter, så har ju varit väldigt, väldigt skadligt för demokratin. För att i och med det här så har man skapat en illusion av alternativlöshet inom den ekonomiska politiken. Det här var ju faktiskt ett mantra som Margaret Thatcher upprepat i lust och leda. There is no alternative, det finns inget alternativ. Varje gång någon tog mot till sig och kritiserade hennes politik, vilket vad jag nu har förstått krävde ganska stort personligt mod det här och ryggrad, så blev svaret detsamma, ja, men det finns inget alternativ. Och det är ju förstås så att om man presenterar någonting som om det skulle vara en ekonomisk nödvändighet, så finns det inte sådär väldigt mycket att snacka om. Skulle man däremot säga att då till exempel skattesänkningar handlar om ett ideologiskt val, så då skulle det ju finnas utrymme för debatt och det är också någonting som borde debatteras. Men man säger att nej, vi måste sänka skatten därför att det är ekonomiskt nödvändigt, så ja, okej. Vad finns det mer att säga om den saken? Och det är just den här alternativlöshetens politik som också har bidragit till det missnöje som nu har funnit sitt utlopp i den nationalistiska populismen. Jag undrar över den här rubriken This is what we believe in. Det är faktiskt ett annat Thatcher-citat. Hennes, kan man säga, personliga bibel för den ekonomiska politiken var en bok vid namn The Road to Serfdom. Vägen till träldom heter den på svenska, av en ursprungligen österrikisk nationalekonom vid namn Friedrich Hayek. Det kan ju nämnas att den här Friedrich Hayek, som då bekymrar sig väldigt mycket om hur det här en stor offentlig sektor och höga skatter som skulle till träldom, så samma Hayek var vid ett besök i Chile under det här Pinochets militärdiktatur, så uttalade han sig som så i en tidningsintervju att han nog alla gånger föredrar en liberal diktatur framom en icke-liberal demokrati. Där är ju nästan redan så att man kommer att tänka på Viktor Orban och hans spetsfundigheter, men det som nu Hayek då syftar på med en liberal diktatur var helt enkelt då en diktatur som garanterar den ekonomiska friheten. Så där kan man ju kanske tycka att det är en aning inkonsekvent att en man som då bekymrar sig över det här att västvärlden håller på att ha med någon form av träldom samtidigt lovprisar Pinochets regim i Chile. Men å andra sidan så det här med logik och konsekvens har kanske aldrig varit den här marknadsfundamentalistiska politikens allra starkaste sida. Och det här var alltså då en man som Margaret Thatcher väldigt gärna citerar i tid och otid. Det som präglar den här postfaktuella ekonomiska politiken är, kan man säga, nästan religiös övertro på marknadens förträfflighet. Jag har satt den fria marknaden här, vilket man kanske borde sätta inom citationstecken, för att nå verkligt helt fria marknader existerar inte i verkligheten. Och
sida vid sida med den här övertron på marknaden så finns det då en lika stark misstro mot den offentliga sektorn som anses vara ineffektiv, alltför dyr och så vidare. Nå, just på grund av det här starka tron på marknaden så har jag valt att kalla den här postfaktuella ekonomiska doktrinen för det här marknadsfundamentalism. Jag kan ju för sig inte ta åt mig äran att ha hittat på själva begreppet. Det är faktiskt den tidigare valutaspekulanten och nuvarande filantropen George Soros som har ursprungligen myntat det begreppet. Och samma George Soros har ju, som kanske en del av er har noterat här, blivit ett favorithatobjekt för den här nationalistiska högern, både i Ungern och USA och på lite olika håll i världen. Och det här att man då förhåller sig så starkt positivt i marknaden och lika starkt negativt i den offentliga sektorn så påverkar också marknadsfundamentalismens syn på det här med inkomstfördelning. Om det är någonting som marknadsfundamentalismen ogillar lika mycket som en stor offentlig sektor så är det en sådan aktiv omfördelning av inkomster och förmögenhet via progressiv beskattning och inkomstöverföringar. Det här hänger lite ihop med den här synen, den här starka tron på marknaden och dess allsmäktighet. Att eftersom marknaden en gång är perfekt så då måste ju per definition också den inkomstfördelning som marknaden genererar vara perfekt. Så med tanke på att jag nu här talar om fundamentalism så har jag valt att uttrycka mig här lite smått religiösa eller kvasireligiösa tongångar att det marknaden har fördelat må människan icke omfördela. Ja, jag vet att vi har några teologer här. Det här så. Nå, hur ser den här marknadsfundamentalistiska politiken då ut i praktiken? Nå, i någon mån kan man säga att den har varierat från land till land. Till exempel här i Norden där ändå, ska vi säga, den allmänna opinionen har varit väldigt starkt för det välfärdssamhälle som vi har, så har marknadsfundamentalismen inte kunnat gå lika långt som i till exempel den anglosaxiska världen, framförallt då USA och Storbritannien. Men trots de här skillnaderna som finns länder emellan så finns det i alla fall vissa sådana gemensamma ledmotiv för den här postfaktuella marknadsfundamentalistiska politiken. För det första, lägre skatter och ett svagare socialt skyddsnät. De här åtgärderna brukar ofta marknadsföras som sysselsättningspolitiska åtgärder. Det har till exempel inte gått någon förbi att den nuvarande regeringen har fått väldigt hård kritik både från oppositionen och av vissa ekonomiska experter för att de så att säga har fel sysselsättningspolitiska åtgärder i och med att de inte egentligen gör någonting som skulle göra de arbetslösa tillvaro ännu eländigare än den är. För att det här är någonting man tror väldigt starkt på inom marknadsfundamentalismen, att det ska vara käpp och morot, lägre skatt på arbete och sänkt arbetslöshetsunderstöd eller allra minst hårdare villkor för arbetslöshetsunderstöd. Det vill säga man ser arbetslösheten väldigt långt som ett problem som bara beror på ekonomiska incitament, det vill säga på att det inte är tillräckligt lönsamt att arbeta. Handen upp, hur många här har hört det här påståendet att det inte är tillräckligt lönsamt att arbeta? Jag tänkte det att det är säkert ganska många. Sen strikt budgetdisciplin inom den offentliga sektorn. Intressant nog så gäller den här budgetdisciplinen uttryckligen då utgiftssidan, det vill säga man ska inte åtminstone öka på de offentliga utgifterna och allra helst ska man skära ner dem. Men här kan man säga igen att den här konsekvensen haltar en smula för att samtidigt som marknadsfundamentalismen förespråkar en strikt budgetdisciplin så är man också väldigt ivrig på att förespråka sänkta skatter som jag just nämnde. Och nu är det ju en gång för alla så att sänkta skatter också belastar de offentliga finanserna via intäkterna. Det vill säga lägre skatter betyder lägre skatteintäkter, vilket gör det svårare att få den offentliga sektorns budget i balans. Sen för det tredje, privatiseringar och ökad användning av privata köptjänster för att göra den offentliga sektorn mer effektiv. Det vill säga här kommer vi igen tillbaka till det här antagandet att marknaden och dess privata företag alltid och utan undantag är mer effektiva än den offentliga sektorn. Och det var ju någonting som vi såg här under den förra regeringen och dess förslag till en social- och hälsovårdsreform som, får man väl säga, lyckligtvis stupa på slutrakan, så ingick det ju ett sånt, en sån beståndsdel där att det där
de här privata hälsovårdsföretagen skulle få konkurrera med den offentliga produktionen av hälsovårdstjänster på exakt samma villkor. Också här kan man säga att det här tron på de privata företagens överlägsna effektivitet inte riktigt nog stämmer överens med fakta. Det finns enskilda fall där privata företag har visat sig vara kostnadseffektivare än den offentliga sektorn, men rent generellt så finns det inga bevis på att så skulle vara fallet. Plus att vi ju då har sett, bland annat här, eller framförallt här i Finland har vi ju sett inom till exempel äldreomsorgen en del ganska sådana här tragiska fall där den här jakten på kostnadseffektivitet inom privata omsorgsföretag har lett till en direkt vanvård av de här kunderna, som de ju kallas numera. Och sen för det fjärde, rent allmänt en avreglering av ekonomin inklusive arbetsmarknaden. Det är alla sådana här regleringar som gäller arbetsmarknaden, om det sen är minimilöner, uppsägningsskydd och så vidare. Allt sånt är en styggelse för marknadsfundamentalismen. Och här är inte ens frågat hur många av er har hört någon gång påstås att den finländska arbetsmarknaden måste bli mer flexibel. Jag antar att det är minst lika många som... Ja, precis. Nu kommer jag förstås tycka att det skulle vara väldigt svårt att sälja ett sånt här budskap som innebär hårda bandage för det stora flertalet löntagare. Medan då frukterna av det hela har koncentrerats till allt färre, redan från tidigare mycket rika. Nå, här har ändå marknadsfundamentalismen varit på det sättet smart att man har ändå smaksatt de här beska medicinerna med ett sånt här sockrigt löfte om att bara ni nu uppoffrar er lite här på kort sikt och blir mer flexibla, går med på sänkta löner och så vidare, så småningom, någon gång i framtiden, kommer allting att bli helt fantastiskt. Här har jag igen nu faktiskt lite klampa in här på religionens område. Den här rubriken känner kanske en del av er till, det är den här från Joe Hills gamla kampsång The Preacher and the Slave, där predikanten lovar slaven att om han nu bara nöjer sig med sin lott och arbetar hårt och ber, så kommer han att sen att få äta paj i himlen en dag. Och det kan man säga, om vi ser på hur de här marknadsfundamentalistiska löftena har förverkligats, så kan man nog säga att det finns en väldigt stark bismak av paj i himlen också i dem. För att det är ingalunda så att det här välståndet skulle ha sipprat neråt. Eller att de här uppoffringarna i form av ökad flexibilitet skulle ha gett någon utdelning i form av en bättre levnadsstandard. För de allra flesta hade faktiskt gått rakt tvärtom. Det vill säga, om vi nu sammanfattar någon slags facit av de här 40 åren av marknadsfundamentalism som vi har haft, så kan vi konstatera att både fördelningen av inkomster och i ännu högre grad fördelningen av förmögenhet har blivit allt mer ojämlik. Det var 5 år sedan som en fransk nationalekonom, Thomas Piketty, kom ut med en sån här mycket bok som fick mycket uppmärksamhet, Capital in the 21st Century, där han har konstaterat att i vissa fall så börjar vi vara tillbaka vid den förmögenhetsfördelning som vi hade där vid tiden före första världskrigets utbrott. Det vill säga en extrem ojämlikhet. Sen igen, om vi ser på löntagarnas situation, så är det bara att konstatera att för en växande skara löntagare så har realinkomsterna, alltså inkomstens köpkraft, stampa på ställe eller till och med sjunkit. Jag nämnde redan här att Storbritannien och USA är de länder där marknadsfundamentalismen har gått allra längst. Därför är det inte heller kanske helt överraskande att det är de här två länderna som vi har sett de mest extrema biverkningarna av den här marknadsfundamentalistiska politiken. I USA hade realinkomsterna för heltidsanställda i den privata sektorn varit på nedgång redan i 10 år. I det skedde då Donald Trump valdes till president. Närmare bestämt så hade de sjunkit med 20,4% under den här 10-årsperioden. Och det som är ganska intressant här är att faktiskt den här nedgången började redan år 2006, det vill säga före den här stora finanskrisen år 2008. Så det kan inte bara skyllas på den här stora ekonomiska krisen att realinkomsten har sjunkit i sån här utsträckning. I Storbritannien
situationen ännu värre. Och här jag har inte riktigt fått tag på jämförbara eller helt överlappande dataperioder här. Från 2007 till 2015 sjönk realinkomsterna i Storbritannien med i genomsnitt 10,4%. Det är alltså så här mycket minska lönernas köpkraft i genomsnitt. Det här är faktiskt det är lika mycket som i Grekland, som ju ändå under den här samma tidsperioden genomgick en extremt svår skuldkris, följd av en krishantering som ju inte precis gjorde saker och ting bättre, om man säger på det sättet. Medan Storbritannien däremot var det EU-land som allra snabbast återhämtade sig från den här finanskrisen 2008-2009. Men det tog aktat, trots den här snabba återhämtningen, så har alltså realinkomsterna fortsatt att sjunka. Och faktiskt, vill man hitta något liknande i Storbritanniens historia, så måste man gå tillbaka ända till mitten av 1800-talet. Det vill säga till det Storbritannien som Charles Dickens skildrar i sina böcker. Och alla som har läst Dickens så vet antagligen hur det Storbritannien var. Först då så hittar vi en lika lång period av sjunkande realinkomster. Så det mot den här bakgrunden är det inte kanske så hemskt konstigt att det fanns en väldig massa människor som i samband med den här folkomröstningen om Brexit bara helt enkelt valde att rösta på Brexit för att få ett utlopp för sitt missnöje. Nu sa jag redan här att de lösningar som de här nationalistiska populisterna har att erbjuda inte nu är riktigt egentligen några lösningar. Det är i bästa fall så är de det där ekonomiskt skadliga. I värsta fall kan de få katastrofala följder för hela samhället som det nu lite ser ut att gå i Storbritannien. Samtidigt så måste medges att i den här nationalistiska retoriken så finns det ett par korn av sanning. Ta USA till exempel, där är ju den här Donald Trumps huvudsakliga måltavla har ju varit den internationella frihandeln. Det är ju det första han gjorde som president var att han annullerade det här handelsavtalet mellan USA och ett antal stillahavsländer, det så kallade TPP-avtalet. Och så han fortsatt på samma väg med diverse skyddstullar på olika importvaror och så vidare. Det är ju faktiskt en av de få saker som vi nationalekonomer så där i stort sett är eniga om. Okej, Jottu kanske har någon invändning här, men att internationell frihandel ändå på det hela taget är en bra sak rent ekonomiskt. Men det som man inte har beaktat tillräckligt när man har bedömt de här effekterna av frihandeln är det att den kan ha väldigt betydande och också ganska långvariga effekter på sysselsättningen. Och faktum är att i USA så har de här effekterna varit kanske större kan man säga än i något annat rikt västland. Det som innebar den här stora förändringen i USA var det så kallade NAFTA-avtalet som slöts år 1994. Det är alltså då avtalet om det nordamerikanska frihandelsområdet och det här omfattar då förutom USA, grannländerna Kanada och Mexiko. Något frihandelsavtal med Kanada skulle inte i sig ha varit någon väldigt stor sak. Men däremot att handeln blev fri också mellan USA och Mexiko så hade ganska dramatiska följder för att där fanns ju då direkt söder om Rio Grande så fanns det ju ett land med där lönerna var en bråkdel av vad de var i USA och det fanns dessutom en enorm reserv av arbetskraft. Och det här innebar ju som man ju kan vänta sig att en väldigt stor del av den amerikanska tillverkningsindustrin flyttade över till Mexiko. Där man då kunde producera för en bråkdel av de kostnader man hade i USA och ändå hade man den här stora hemmamarknaden bara på andra sidan gränsen. Det här. Så det var ju geografiskt nära också. Väldigt praktiskt på alla sätt, utom förstås för de industriarbetare som blev med sina jobb. Och faktum är att än i denna dag finns det vissa regioner i USA där de här negativa effekterna av NAFTA-avtalet fortfarande syns alltså 25 år efter att det här frihandelsavtalet ingicks. Och jag menar, om vi nu tänker att de här jobben som försvann
i de flesta fall handla om rätt så välbetalda industrijobb, så då kan man ju nog förklara tills man är blå i ansiktet att ja, men hej, det är faktiskt en bra sak det här med internationell frihandel. Men om nu då en fabriksarbetare som tidigare kanske tjänar 4-5 000 dollar i månaden nu måste hanka sig fram på något servicejobb för 1 500 dollar i månaden, så det är ganska förståeligt att man inte i den situationen kanske riktigt kan inse det här fina med frihandel. Och det här är någonting som Donald Trump då mycket snabbt snappa upp och utnyttja i sin det här valkampanj. Men om vi sen går till Storbritannien och Brexit, så där var ju en den här stora, ska vi säga, huvudtema i Brexit-kampanjen, så var ju att sätta stopp för arbetskraftsinvandringen från det övriga EU. Med motiveringen då att det kommer då diverse polska rörmokare och annat löst folk från andra EU-länder och stjäl jobben av det här riktiga britter. En mycket klassisk nationalistisk retorik med andra ord, men också här fanns det faktiskt ett korn av sanning. Nämligen orsaken, eller en orsak, jag säger inte att det är hela sanningen, men en bidragande orsak till den här negativa reallöneutvecklingen i Storbritannien, så är faktiskt just det att när den brittiska ekonomin börjar återhämta sig, vilket den som sagt från den här stora krisen 2008-2009, vilket den som sagt gjorde väldigt snabbt, så lockade stora skador av arbetskraft från andra EU-länder, i synnerhet då från de här forna östblocksländerna till Storbritannien. Och det finns faktiskt belägg för det att den här massiva arbetskraftsinvandringen bidrog till att pressa ner lönerna. Det har förstås inte gå till på samma sätt i ett land som Finland eller de andra nordiska länderna där fackföreningarna fortfarande har en någorlunda stark ställning. Men det var en av de sakerna som Margaret Thatcher gjorde, var ju att mer eller mindre krossa den brittiska fackföreningsrörelsen, med den påföljd att löntagarna i Storbritannien idag har en svagare förhandlingsposition än, kan man säga, ja, i de flesta andra jämförbara länder. Så det är alltså den här kombinationen, arbetskraftsinvandring plus svaga fackföreningar, som till en del åtminstone förklarar de här sjunkande realinkomsterna i Storbritannien. Så den här kan man ju börja misstänka att det kanske inte ändå är ett rent sammanträffande, att det är just i Storbritannien och USA som den här nya nationalismen har skördat sina allra största framgångar. Men förstås, som bevismaterial är det här kanske ännu i tunnaste laget i alla fall. Men tittar man lite närmare, så det där hittar man nog faktiskt mera bevis som stöder det här. Och i fjol publicerades en studie vid University of Warwick i Storbritannien som då tydligt påvisat att faktiskt de regioner där stödet för Brexit var allra starkast, så var samma regioner som hade drabbats allra hårdast av de nedskärningar som David Camerons regering gjorde i det sociala skyddsnätet. Det var ju då i samband med den här stora finanskrisen när den brittiska regeringen, som så många andra regeringar, blev tvungen att rycka in och rädda krisdrabbade banker. Och för att få råd med det här så tyckte man då att ja, men någonstans måste ju spara in, så ja, men vi kör lite socialskydd istället, som ju inte faktiskt var så där mycket att skryta med från tidigare heller. Och de här regionerna som drabbades allra hårdast av det här, det är då framförallt de här gamla industriregionerna i mellersta och norra England, från vilka tillverkningsindustrin i stort sett försvann under 80-talet, igen Margaret Thatcher, och där arbetslösheten sedan dess har legat klart över det nationella genomsnittet. Och det är ju klart, har vi sådana regioner där en stor del av befolkningen lever på understöd, så då känns ju sådana nedskärningar i det här socialskyddet särskilt hårt just där. Jag kan ju nämna att en sån här verkligt djävulskt påfund som det där man införde då under David Camerons tid, så var det här så kallade universal benefit, eller det så här allmänt stöd som klumpar ihop alla stödformer, det vill säga arbetslöshetsunderstöd, bostadsbidrag och allting annat till en summa. Samtidigt skärpte man villkoren för att man ska få det här stödet. Det förutsätts bland annat att man regelbundet går och träffar någon på
den lokala arbetsförmedlingen och har någon sån här utvecklingssamtal med dem. Och missar man ett sånt samtal, då är man illa ute, för då dras det här understödet in kanske på ett par månader, kanske till och med upp till 6 månader. Problemet är det att tidigare, innan man klumpar ihop alla de här stödformerna, så då kunde den som förlorar sitt arbetslöshetsunderstöd i alla fall få bostadsbidrag fortfarande, så att man kunde hålla kvar sin hyreslägenhet. Nu upphör alla stödformer på en och samma gång, vilket bland annat har lett till det att vi har fått en ökad bostadslöshet i Storbritannien, för att förstås hamnar du i karens på 3 månader eller 6 månader och du redan tidigare har levt på ett minimalt understöd, så då ser det sig självt att du har inga reserver som du, där du kan ta pengar till hyran, utan följden blir i allmänhet då sen att den som ramlar helt igenom det här skyddsnätet så förlorar också sin bostad. Ser vi sedan på de här två andra stora EU-länderna, Tyskland och Frankrike, så kan vi se ett lite liknande mönster där. Alternativet för Deutschland, som ju gjorde ett bra delstatsval här både i Sachsen och Brandenburg, det blev näst största parti i båda delstaterna, så har ju faktiskt sitt allra starkaste stöd i det forna DDR, det vill säga det forna Östtyskland, som trots diverse stöd från statens sida aldrig har kommit ikapp det forna Västtyskland ekonomiskt. Frankrike har det som tidigare hette Front National, som numera heter Rassemblement National, sitt allra starkaste stöd i nordöstra Frankrike, där det tidigare fanns en betydande textilindustri som sen bokstavligt talat sopades bort av globaliseringen. Sen finns det förstås också länder där den här kopplingen till ekonomin, eller kopplingen mellan nationalistisk populism och ekonomi, inte lika tydlig. Till exempel Polen och Ungern är ju två länder som faktiskt, kan man säga, nog har vunnit ekonomiskt på att vara med i EU. Och lika fullt har båda länderna nu regeringar som är extremt EU-kritiska eller rent av EU-fientliga och extremt nationalistiska. Så jag säger inte att ekonomin kan förklara allt, eller helt att det skulle vara den enda förklaringen till den här nationalistiska populismens framgångar, men det är i alla fall en betydande del av den här berättelsen. Jag talade den här tidigare om det att demokratin har blivit lidande av den här postfaktuella ekonomiska politiken. Men det finns också andra, ska vi säga, mera objektiva faktorer som har bidragit till att försvaga de demokratiska beslutsprocesserna på nationell nivå. Och jag har nu här använt mig av ett begrepp som har myntats av Danny Roderick, professor i ekonomi vid Harvard University. Han har då skapat ett sånt begrepp eller en sån modell som världsekonomins trilemma, enligt vilken bara 2 av följande 3 saker kan förekomma i full omfattning samtidigt. Suveräna nationalstater, demokrati och långtgående ekonomisk integration, det vill säga det som vi i dagligt tal kallar globalisering. Logiken bakom det här är att om vi som idag har suveräna nationalstater, i den bemärkelsen att det är på nationell nivå som de flesta politiska beslut ännu fattas, och globalisering, så då kommer, ju längre den här globaliseringen går, så ju mer tvingas den nationella politiken att anpassa sig till globaliseringens krav, också om så krävs på demokratins bekostnad. Det här, jag vet nu inte hur många sådana nationalistiskt sinnade politiker som har hört talas om Danny Roderick och världsekonomins trilemma, men åtminstone intuitivt så verkar det som om många av de här politikerna skulle ha fångat upp just det här att faktiskt demokratin har blivit lidande av globaliseringen, och alltså måste vi då genom nationella åtgärder begränsa globaliseringen, eller då i Storbritanniens fall den europeiska integrationen genom att gå ut ur EU. För det här är ju faktiskt ett sådant här ständigt återkommande tema just i den här nationalistiska retoriken, så det är att vi måste stärka vår nationella självbestämmande rätt, vi måste ta makten tillbaka från Bryssel eller från den internationella ekonomin eller vad som helst. Så det här är alltså den lösning som
de här nationalistiska populisterna erbjuder. Här bör det kanske sägas att det här att man med ensidiga nationella åtgärder begränsar globaliseringen behöver inte alltid vara en dålig sak. När Island år 2008 drabbades av den här internationella finanskrisen, som faktiskt slog väldigt hårt mot den isländska ekonomin eftersom de här bankerna hade lånat ut pengar mer eller mindre urskillningslöst i många år innan dess. Så då var den dåvarande vänsterregeringen faktiskt och gick in för en ganska oortodox lösning. Jag måste tydligen avsluta snart, så att folk håller på att somna redan. Nämligen man beslöt sig att sätta stopp för utförseln av kapital. Det är ju annars ett sånt problem som krisdrabbade länder alltid brukar råka ut för, att kapitalet söker sig till tryggare platser. Och förstås, när det börjar flöda ut kapital ur landet, så då blir den här krisen mycket värre. Island satt man stopp för det här, ingen utförsel av kapital. Och tack vare det här skulle man då hantera bankkrisen på ett sådant sätt att vanliga bankkunder kom relativt lindrigt undan. Det vill säga de här största isländska bankerna, tre stycken, de nationaliserades och kördes ner. Och i det sammanhanget fick inhemska sparare, deras depositioner garanterades till 100%. Medan sen då utländska placerare som hade lockats till Island av de här extremt höga räntorna som de isländska bankerna erbjöd, så de fick sen ta den här stora smällen. Vilket bland annat ledde till en ganska utdragen rättstvist mellan Island och Storbritannien, där Storbritannien då till och med drog till med sina antiterroristlagar för att försöka få Island på knä. Men å andra sidan, Island har ju inte vikit sig för Storbritannien då det gällde torskfiske heller det där, så att de var nog inte och lät sig skrämmas. Så det här bara för att säga att det finns också exempel på sådana här, ska vi säga, om man vill kalla det då en god sorts nationalism. Där man då faktiskt begränsar globaliseringen för att försvara de egna medborgarna och deras ekonomiska intresse. Men ändå så tror jag nog att en värld av allt fler länder börjar ta till sina egna nationella knep för att begränsa globaliseringen. Så det är en värld som nog riskerar att bli ganska så otrevlig ganska snabbt. Redan av den orsaken att stora länder som USA i det här fallet, de har ju helt andra ekonomiska muskler att ta till än ett litet land som säger nu till exempel Finland eller Island för den delen. Så då är frågan, finns det några andra lösningar än den här ensidiga nationella begränsningarna av globaliseringen? En lösning som Danny Roderick själv la fram på det här världsekonomins dilemma var det att man skulle skapa någon sån här övernationell politisk motvikt till globaliseringen. Men det får man väl nog säga att åtminstone i dagens läge så ter det här sig ganska utopistiskt. Om man tänker att hur hårt det satt åt att få till exempel det här Parisavtalet om klimatpolitiken, där vi ändå talar om ett väldigt akut och väldigt stort problem som riskerar att förorsaka en katastrof inom en nära framtid. Så om det sitter så hårt åt så kan man nog tänka sig att i synnerhet med de stämningar som råder idag inom den internationella politiken så skulle det nog vara en ganska dödfödd idé att försöka skapa någon sån här övernationella politiska strukturer som skulle kunna fungera som motvikt till globaliseringen. Vad man däremot skulle kunna göra skulle vara att stärka det internationella samarbetet. Men då måste man, här kan jag tänka mig att alla inte kanske helt har samma åsikt, men åtminstone som jag ser det så måste man nog acceptera det som ett faktum att nationalstaten, åtminstone för en överskådlig framtid, är här för att stanna. Det som världen ser ut idag så är det inte realistiskt att tänka sig att enskilda nationalstater skulle börja ge upp mer och mer av sin suveränitet till något sådana övernationella organ. Och det här är också det som måste vara utgångspunkten för det internationella samarbetet. Här kan man ju säga att det internationella samarbetet vi har haft under de senaste 25-30 åren så har ingalunda varit ägnat att skapa en motvikt till globalisering, utan snarare har det varit ägnat att främja globaliseringen.
Och man kan också nog säga att det här samarbetet väldigt långt har förts på de multinationella företagens villkor. Och man kan till och med säga att det har funnits en sån här ganska tydlig agenda i det här samarbetet att försvaga nationalstaterna. Tänker till exempel på de här omdiskuterade klausulerna om så kallat investerarskydd som det där man har försökt smussla in i diverse handelsavtal som då gör det möjligt för multinationella företag att stämma enskilda stater och deras regeringar, inte bara för sådana politiska beslut som faktiskt har förorsakat några konkreta förluster, utan också för sådana politiska beslut som kan tänkas leda till förluster i framtiden. Det här är ju faktiskt, jag menar, jag är visserligen inte jurist, men jag skulle säga att här tar man nog skadeståndsrätten till en helt ny nivå det här, om man också kan börja utkräva skadestånd för sånt som eventuellt kan hända någon gång i framtiden. Det här att skapa en ny sorts internationellt samarbete som respekterar nationalstaterna och deras legitima intressen, eller framförallt deras medborgares legitima intressen, kan kanske låta lite väl vakt, men faktum är att det här är inte heller någon helt ny sak. För 75 år sedan, 1944, vid så här toppmöte på en ort vid Bretton Woods i New Hampshire i USA, skapades, kan man säga, en sån här ny ekonomisk världsordning som kom att dominera, åtminstone ska vi säga, den här kapitalistiska delen av världsekonomin under en ganska lång tid framöver. Och i det här samarbetet så utgick man från det att visst, okej, det finns vissa gemensamma spelregler för den internationella ekonomin, men samtidigt så har varje enskilt land sina egna legitima intressen att försvara. Så man kan säga att åtminstone ända fram till 80-talet så var man inte inom ramen för det här samarbetet och försökte köra över nationalstaterna på samma sätt som man har försökt på senare tid. Till exempel internationella valutafonden IMF, som har blivit lite av ett favorithatobjekt för det här. Många globaliseringskritiker, och det delvis med rätta, så var faktiskt ursprungligen en institution som hade som uppgift att snarare förebygga kriser än att komma in sen då skadan redan var skedd och ställa en massa hårda krav på de här krisdrabbade länderna. Så också man förstås inte kan vrida klockan tillbaka, skulle jag säga i alla fall att om vi ser på den här närhistorien, eller samtidshistorien heter det visst om man ska vara språkligt korrekt, så finns det ett och annat som skulle kunna komma till användning igen idag. Men nu tänker jag inte gå allt för långt in på de här lösningsförslagen, för att i annat fall så är det ju ingen av er som det här kommer att vilja läsa min bok. Och det här, jag har som sagt ett begränsat antal exemplar med mig här som ni har möjlighet att köpa, och som sagt räkningen kommer sen i efterhand från förlaget. Det finns också, som en del av er kanske har noterat, så finns det på FBFs hemsida en länk till det här förlaget Vastapainos näthandel. Så de av er som nu inte får ett exemplar här idag så har du också den möjligheten att beställa från förlaget. Priset var 23,50 om jag kommer rätt ihåg. Så det, om jag själv får säga det, skulle säga att det här priskvalitetsförhållandet är rätt så bra. Men nu har jag talat i drygt 45 minuter, så det här, jag tror att jag sätter punkt här det här. Och sen antar jag att det blir både frågor och kommentarer här efter pausen. Tack. Tack så mycket, Christian.